Jag vill att vi ska värdera kläder på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. Och vi ska fundera över de resurser som vi kan använda. Vi beslutar nu på regeringssammanträde imorgon om ett uppdrag till Naturvårdsverket att börja jobba med frågan om återvinning och återanvändning av kläder för att minska avfallsmängden. Men också för att diskutera olika former av producentansvar på det här området. Man ska ju tänka på att kläder drar mycket resurser. Det kan vara roligt, det är design, det är kultur, det är arbetstillfällen, det är innovation, men det är också miljöpåverkan. Och man blir lite förskräckt när man inser hur mycket vatten som ett kilo bomull kräver för att komma fram. Att hur mycket kemikalier som används. Och målet är ju att göra produktionen mer miljövänlig, men samtidigt också kunna återanvända fibrerna mer. Och då är ju design otroligt viktigt. Ja, det är också väldigt mycket design och kunskap i en bil. Och det är kanske lite hård jämförelse. Men bilar i dagens läge designas ju för att kunna tas isär och att materialen ska kunna återanvändas. Och det är dags att vi börjar tänka så när det gäller textilier och när det gäller kläder också. En pappersfiber i Sverige idag återanvänds 9 gånger innan den till slut bränns. Och det är på något sätt så är det ett mål. Jag ser framför mig att man kan använda bomullsfiber igen. Att man kan använda viskos, alltså från trä och skogen på ett annat sätt än vad vi gör idag. Att vi måste vara varsamma med de plastmaterial som vi har i kläder. Så att vi inte skapar det här skräpproblemet och mikroplastproblemet. Alltså de här mikroskopiskt små plastpartiklarna som förorenar världshaven nu. Och som vi måste få bort. Så att här finns väldigt mycket att göra när det gäller resurser och effektivt tänkande. Och många gånger så är det ju så att när vi börjar en sån här resa så skapar det också konkurrenskraft och jobb. Och det är ju målet med regeringens miljöpolitik, att det ska hänga ihop. Ja, alltså det var ju lite slående att det var flera stycken i den här panelen idag som just diskuterade om hur deras mamma och mormor hade påverkat när det gäller textilier, återanvändning, sy om, anpassa. Faktiskt både kvinnor och män som var påverkade av det. Och det var ju också den här lilla dopklänningen sydde min mamma till mig. När hon var nybliven företagare hade väldigt ont om pengar. Så det är mycket kärlek, det är ett billigt material, men det är ett hållbart material. Alltså en tunn bomull och sen lite stråväck och lite sådär. Och den har jag och mina två syskon. Och sen är det ju då kusiner, som alla kusinerna, alltså alla våra barn har också använt den här lilla dopklänningen. Och det är också, det blir så mycket kärlek och känslor i ett sånt plagg. Och det var därför som jag hade med mig det där. Jag tror att det handlar väldigt mycket om förebilder. Och här idag har ju varit väldigt många närvarande som är modebloggare, aktiva i mediebranschen på olika sätt. Och när de talar om att de kanske inte bara dagens outfit är allting nytt, utan att det är en återanvändning av vissa saker med en ny touch och kanske en ny detalj, så tror jag att väldigt många konsumenter kommer att fundera över det och kanske göra likadant. Så att det är klart att det handlar om ledarskap, allt ifrån ministrar i regeringen men också till förebilder i industrin. Och här finns ju väldigt många förebilder, och jag upplever att det är en helt annan diskussion i branschen nu, där man just diskuterar hållbarhet, klimatpåverkan, vattenanvändning, kemikalier och återanvändning. Och sen är jag ju angelägen om att den här rörelsen som finns bland unga nu, där man använder Frälsningsarmén eller Stadsmissionen eller Myrorna eller andra liknande organisationer, att den finns kvar. Den handlar ju också om en slags respekt för hantverket och en respekt för materialet. Och där någonstans tror jag finns en bra väg framåt. Jag skulle önska mig nya material som inte behöver kubikmeter med vatten för att producera, alltså som inte drar så mycket energi och så mycket kemikalier, men som heller inte läcker mikroplastpartiklar ut i naturen.
Så att jag tycker det är otroligt intressant med den materialutveckling som är i branschen nu på olika sätt. Och där ligger en väldigt stor möjlighet. Och det gör ju också att det finns nya möjligheter och spännande möjligheter för design. Så att materialutveckling skulle jag svara. För många som kanske äger skog så skulle det vara spännande med ett viskosmaterial. Kanske i en bröllopskostym.